farm's got a way of sorting the wheat from the chaff. Just remember to keep your wits about you. You fall, you get back up again. 'Cause this is more than just a job. It's a calling. Who else would choose to wake up early in the morning, tear up their hands working in the fields all day, and then spend the evening planning how they're gonna do it all over again, better, tomorrow? Oj. Ja, just ja. Hur är upplagt ut separat företag och bilarna, alltså bilarna. Jo, precis, men det är alltså grejen, alltså, om man tittar på storleken så är han en fjärde rymden, så att säga. Jo, jo. Och då blir det med automatik att där är de tvungna att vara rädda om bilarna. Ja. Men så problemet är så här, där söker de efter folk som verkligen tar hand om sina bilar. Och ja, tycker om att köra lastbil, jag tänker att. Ja, ja, det gör du. Och de betalar oftast mycket, mycket bättre lön. Problemet är att som posten och de här större bolagen som har en jävla massa bilar. Ja, ja. Det är det att där får det inte vara för kräsen på vad det är för personal du anställer. Nej. Utan där är det så här, har du ett körkort? Ja. Här. Och precis som på alla andra ställen, ju större ställen du har, desto sämre personal hittar du. Ja. Så är det ju överallt. Ja, så är det. Och då, ja, då blir det så här, bilarna blir skrot väldigt fort. Och så lagar de lagar bara. Nödvändigt, för det är så jävla dyrt att laga. Och då ser ju bilarna ut som ekonomiskt. Det med pojken där han jobbar är att hans chef är så jävla. Ja. Det är nackdelen där, för att han ska lagare och lastbilarna börjar ju på några år på nacken. De börjar bli lite trötta på det nu, för att en enig gubben han kör ett 16 år gammal lastbil. Ja. Och det är bara krånglar. Det är väl ingenting. 16 år, det är ju fan knappt inkörd. Jo fan, han har fått gott hopp. Pojkens bil går fruktansvärt. Han kör ju, skogvägar och sånt. Det är tuff körning så in i helvete. Det är tuff körning. Det är fortfarande knappt inkörd. Det är fan bilar som inte ens är klassificerade för att ens gå in i knappt gå i Sverige liksom. Det är därför jag säger att den är knappt inkörd. Våra bilar är ännu sämre. Har gått ännu längre. Jag vet inte vad han har gått. Ja, den tar, jag får ta musstrykarna ju. Ja, det får jag. De används ju också. Ja, jo, men jag ska köra skogsvägar och sådana. När de gör de här så är det jävligt tufft. Det får mycket stryk där. Det blir ett jävla slitage på. Tjena! Ja? Ja, gubba, ska det? Hej, kan du vara. Jag gillar du med. Nej. Du är över 30. Ja. Ja, då så. Jag är legitimerad, gubbe. Vad heter det? Legitimerad. Du
vet att det är att du bygger upp när du fyller 30. Ja, bedövningen har släppt och det känns inte än. Ja, bra. Ja, jag är fan mod. Ja, jag trodde jag skulle ha skit på. Har de gjort det rätt så ska det inte göra det. Nej, hon sa det kan ju kännas i tanden, alltså i början. Jag höll på att skita ner, men hon gjorde rent. Hon gjorde två kanaler utav tre. Så har en kvar att göra. Vet du vad du väntar? Ja. I fan vad jämst. Hon sa det finns de som har fyra kanaler. Får de göra tre gånger ibland kanske. Fy fan. Ja, det var det värsta jag varit med om, tror jag. I smärtväg. Jag har aldrig brutit någon arm eller någonting annat eller så. Så. Det är en annan sorts smärta tycker jag. Tandvärk är ett jävla... Ja, det är det ibland. Det är den värsta. Det får ju... Du sätter sig på huvudet. Du får så jävla huvudvärk. Och när man bara ger tandvärk. Ja. Man kan ju inte... röra sig för fan. Nej, nej. Så hon... Ja, hon gjorde det bra. Hon frågade hela tiden om det gjorde ont om du ska ha mer bedövning och allt sånt där, så det var ju ökningen. Du har sagt till henne, ge mig allt du har! Alltså, släng du av sig klänna? Ja! Släng du av sig klänna? Nu lämnar så, nu gick Norman lite annan med mig. Ja, kan hans dator ha kraschat igen? Har han problem med det fortfarande? Jag tänkte på det eftersom han är helt tyst. Ja, han brukar faktiskt... Han sa en fråga. Har han gjort det rätt så ska det inte göra åt det. Sen sa han inte. Ah, det kan vara det då. För, vet inte om han försvann från... Friends försvann han. Men han är kvar på Discord, va? Ja, men det kan det ligger kvar längre. Aha, okej. Okay. Då är jag med. Så han säkert hans dator som kraschar. Ja, jag håller lite mer tur med mina tänder. Jag drog ju en visdomstand. Ja. Ner i käken. Och när jag skulle göra det så bedövade hon mig. Så skar hon i tandköttet. Så bände hon lite. Så tog det 10 sekunder så var tanden ute. Och, ja. Och alltså, dag efter bedövningen släppte, jag kände ingenting. Men mina rötter var inte mer än 1 centimeter långa. Mina rötter var, sa hon, 18 millimeter tyckte hon började prata med den andra. Ja. Ja, jag har inte haft. Ja. För går, de kan ju växa runt och såna grejer. Så de går runt så de fastnar eller nyper sig fast nästan riktigt. Helle skicka, jag tänkte vad fan. Jag kör imorgon. Igen? Jag kör imorgon, sa han. Ja, just det. Bara alltid skulle köra. Alltså, han är på väg in. Ja. Ja, vi hoppas han. Det är ditt fel, Jörgen. Kraschar den? Ja, och det kraschar så fort VBG kom in och kraschar. Jag fick han skulder för det med. Ja, jag kan hoppa ut. Det kan ju faktiskt... Ja, nej, men trevlig stream och lämna så. Har du kollat så är det damm i den? Domme? Ja. Det kan ju vara ett värmeproblem. Det kan faktiskt. Vara. Ja. Det kan vara det. Nej, jag faktiskt det var inte alls länge sedan jag blåste ur. Nej, okay. Jag måste blåsa ur min. Men du väl sa det, Conny. Tror jag gjorde det eller så tänkte jag göra. det är hugget som stucket här. Men egentligen ska man inte blåsa dem heller. Man får vara jävligt försiktig med fläktar och sådana grejer. Ja, du får inte blåsa rakt på fläkten. Nej, men man ska ta det väldigt lugnt. Nej, när man rör. Fullt tryck. Ja, då kan du spränga fläkten. Med högtrycksfläkt. Då kan du spränga fläktarna. Högtryck, jag åker ner på macken och ja. Gör den igenom biltvätten. Sätt, tejpa på den på motorhuven så kör du bara. Finns en bra video om en Jato Sensor förklarar. Det sa mig ingenting. Det är alltså, jag vet inte vem det är.
Han testar ju datorer och bygger på YouTube. Han är jävligt duktig. Han testar, man får ju se när han testar och resultat och allting. Inte så där, vad heter det? Linus Tech. Ja, han, de sket ju rätt i blåskåpet då. Det är ett tecken på att man har blivit för stor när det blir så. Bråttom, ut med grejerna. Inte rätt grej, eller alltså värdena stämde inte och massa grejer. Han anställde väl en hel del till slut med då jag tycker det börjar flippa. Ja, och sen så var det en jävla konstig stämning där också. Men han har nog skärpt till sig lite bättre nu, för nu släpper de inte video så hårt. För det var väldigt bråttom med att videon skulle ut. Så att, ja. Jag tycker att han är bra som fan att lyssna på. Jag kollade video som jag skulle bygga min första. Jag var ju livrädd för att bygga. Men det gick. Och så att jag kollade videos om och om igen. Ja, hur går det? Jag tycker att jag har dåligt med pengar. Vad gör ni på gården? Vadå, dåligt med pengar? Jag skoj. Vad har du sett här om dagen? Gör du någonting då som drar in pengar, va? Ja. Ni, allt det här gör ni till korna som inte ger oss ett skit än så länge. Jag säljer. Har du åkt dator in i helvete? Jag vill sålde det. Kan man sälja cracked corn med, eller? Ja. Det jag håller på. Ja, men jag trodde bara Conny sa att det var till korna bara. Ja, det var till korna, men man kan, jag sa att man kan sälja det med. Vet du hur du kan få göra? Vänta. Ja, kom hit. Är det boxas här? Nej, jag gör graffiti. Kan du vara buss och ta hjullastan där borta? Och sen så tar du en av containerna. Du köper en ny eller gör vad fan vill. Och så ställer du den i den här rutan. Så att det inte kommer ut några fler pallar. Varför det? Ja, därför att då kan vi lasta det i en vagn istället. Aha. Istället för att hålla på med de här jävla pallarna som är värdelösa. Det var hemskt vad allting är värdelöst. Ja. Det är som den här jävla vagnen du köpte också. Den var ju också helt värdelös. Ja, vem var det som ville att vi skulle köpa den? En annan sa, nej men vi köper den här. Nej, ta den. Ja. Det var ju du som köpte den. Ja, jag köpte den för att du ville det. Nej. Det var det visst. Nu har jag verkligen... Satt i... Nej, ta inte den containern! Köp en container istället! Ja, men jag kan lika gärna ta den. Varför då? Då får jag ju hämta en ny! Ja! Nej, vet du vad? Det här får ni lösa själva. Jag hoppar in i... Nu blir jag arg. Dumma bönder. Det är bara att hämta en container. Nej, jag tar lastbilen och tömmer. Jag fick inte ta det jag ville. Fan vilken grafiklagg jag har alltså. Men är det grafikkortet som där? Ja, men det ska ju inte göra så att den stänger av sig på det jävla viset. Nej. Jag tror det är värmeproblem. Ja, det är bara detta spelet då. Jag vet inte, jag har inte kört några andra spel. Nej. Det är inte lätt att jämföra. Du hade längt det problemet när du körde New World, va? Nej, men det jag hade inte problem från början heller på. Nej, det har ju kommit nu de här dagarna. Ja. Jag fattar det så. Du får ingen blåskärm. Nej. Nej, jag tror faktiskt att det är ett, som du säger, att det är ett värmeproblem. Ja, för det kan ju göra att den är överhettad så stänger den av sig. Jaha. Men den vill ju inte ens starta spelet här om dagen, eller vad det var? Ja, alltså den kommer igång, men det liksom... Jaha, okej. Då. Det kraschar. Jag kraschade på en gång liksom. Jag får ta upp den imorgon.
När det är ljust ut. Ja, jag sa någonting som du fan öppnade upp mitt. Öppnade upp min högra ring. Bara blåsa lite lätt. Ja, inte om jag har. Jag kanske måste släppa tryck. Jag köpte en sån här som man dammar datorn med en sån man blåser med. Ja. Kostar han? Det var jävla tryck i den. Stänga av den. Ja. Ah. Det blir gött med gulaschsoppa sen. Det jag kan äta. Jag fick inte äta några hårda saker. För då kan tanden gå sönder. Då måste de dra ut den. Inga knäckebröd och sånt då? Ja, alltså byta hårda. Jag vet inte riktigt vad jag menar med det. Inte på den tanden i alla fall, jag håller tugga på andra sidan så länge. Du har inte fläskspådar då? Ja, jag äter jordnötter, men... Jag kanske inte ska äta godis och sånt. Det gör jag inte så mycket nu heller när jag... Fan vad jag märker på kläderna redan. Köpte du container? Vad blev du? Jag får gå och göra det här. Nähä! Så är det. Jävla trä! Nu kommer det en Fallout-serie. Fallout också? Ja, en serie. Mycket som görs till... Här är det Fallout, han har ju spelat alla Fallout så in i helvete. Han sa de var tydligen, han tänkte först om det var första Fallout. Ja. Men de var tydligen blandat, så de har både alla möjliga. Ja. Det var intressant. Ja, men det är ju mycket som kommer på så här som är spel. Grundare, ja, man säger. Ja, men många sådana serier. Har vi välten, då har vi det. Det kommer nog låda där.
Ja, det var du som satte dit någonting där. Ja. Ja, vart kommer de nu då? Eller? Nu lagras det i silon istället. Så kan du åka under med en vagn istället och bara tömma. Det är därför jag köpte den här stora röda igen. Ja, men okej. Ja, men då har vi... För den är ju enklare att backa in mot pussorna, så att säga. Och den ligger i den andra silon, ligger en sån crack på. Jag tömde dem där. Får man kolla igen om det finns någon mer, vi kan ladda ner något, någon trailer eller någonting. Vi får hitta till mig, hitta någonting ni känner att det här vill jag testa. Vad som man vet. Ta gärna bild och lägg på min disco i så fall. Det kan jag göra det om inte ni är hemma. Ja. Jag har gjort en sån farming gaming sida. Men nästa vecka blir det ju bättre och är det bara tidigt och dagtid. Är det skottor nästa år? Måste det vara, va? Ingen aning. Februari. Ja, 29. Ja, hon sa jag skulle dit den 29. Nämligen. Det blev i februari, tänkte jag, va? Skojar du? Ja. En dag med att jobba. Du är hemma imorgon med Conny, eller? Ja. Ja. Ja, jag förstår det. Det säger sig själv. Skulle gå till... Istället för att gå och prata om det här bort, det kanske skulle gå till företagsläkaren istället. På fötterna. Ja, varför inte? För förra gången jag fick den här sula så gick jag ju i den företag och det gick ju jättefort. Jag kom ju fan in skitsnabbt där. Varför inte? Så ska jag öva det. Säga till Bäver sen och att han får fixa en tid till mig eller så jag får komma dit ner och prata med henne. Ja, dit ner kommer du inte med. Nej, det får gå in till stan. Ja. Sitter de inte där längre alls? Nej, de har hämtat sina... Jaha! Vad var någon som sa? Då får de allihop som hade dem innan åka dit i stan då. För de hade ju alltid någon dag som alla kunde gå dit. Onsdagar var det va? För olika företag. Ja, ja, det spelar ingen roll för mig om man behöver åka in till stan. Det är skit. Nej, det är bara att de kommer inte dit mitt tror. Det var också besparings... Hur går det här borta nu då? Ja, han har ju stannat av någon anledning. Kanske har fått soppatorsk? Nej, han har vänt och kör in i huset jämte. Jaha.
alls och hämta en sån här jävla Novali Kohl. Novali Kohl är bra. Jag vet inte vad det är för något. Om man har för halsbränna. Jaha. Ja, det är ju det där som smakar krita. Vad fan man ska föreställa. Jag har bara testat strepsil så då. Nej, det är inte halsbränna, det är mer man... Den är jävligt bra, strepsil är jävligt bra. Men den är just jävla dyr. Och där är du bara 12 tabletter tror jag. Det kan säkert stämma. Men det räcker för mig att ta sån Novali Kohl, och brukar magen lugna ner sig. Det är bara för magsyrorna, då ska de lugna ner sig. Ja, just det. Vad? Fan, var det fredag? Ja, det var jag och Tobbe var och käka pizza. Ja. Så satt ju Jims ex där inne och drack öl. Ja, det får de verkar göra. Som hon går dit lite ofta. Aha. Verkar som hon är törstig. Ja. Yes. Ja, nej, jag vet inte. Jag har aldrig sett den där innan, nämligen så att... Och sen hon bodde i stan, ja. Skitsaksam. Nej, hon bor... Du menar det ex, ja, men förra. Ja. Som han har ungarna ihop med, de andra ungarna. Jag vet vad jag menar. Nej, hon bor där i Vedi. Ja. Hur går det? Hon knarkar ju och sådana inga sätt. Ja. Jag strimmar kvar nu. Ingen tal. Ja. Hur går det för? Nej, hon var där. Jag vet inte. Ja, nu kanske jag har. Ja, du hör vi dig. Allt är någon knapp man kan trycka. Jaha, han var på med mute-knappen. Ja. Nej, den kraschade igen när jag skulle prata med grabben. Då tryckte jag på mute. Ja. Då kraschade spelet. Ah. Men jag har ställt om grafikinställningarna på spelet nu så att det är... den här grafikinställningen låg på mycket hög. Ja, jag drog ner lite med på min innan. Ja, jag har ställt ner på låga. Så 65 000 för 12 pallar cracked på. Ja. Ja, det är bra betalt. Ja, det känns som att man ska bara titta efter en ny dator. Ja. Det är där. Tänk om den uppför sig bättre nu, för nu ligger CPUn i alla fall bara på 50% och minnet på 50%. Då får vi tro det håller sig. Hoppas det. Ja. Du ska hitta en ny dator. Om du...
Ja. Bara här. Mina fingrar bara kommer igång fast. Ja, hur går det i hockeyn? Det kan man ju alltid kolla. Jag har en kille som heter Ragnar på min friendslista. Han har spelat ARK 8301 timmar. Han gillar ARK med andra ord. Ja, men ett tag så spelade han ju bara det hela tiden. Ja, det var nu det sista som man sett när han spelat något zombiespel, men för det mesta spelar han ARK. Army, Army 4, Dead War spelade han. Jag tycker jag mycket av 1000 timmar i ARK. 8000 timmar? Det är rätt mycket. Ja, det kan man säga. Det står att det ska snöa, men det har inte snöat än, eller vad? Då har jag snöat så fan innan. Jaså? Ja. Det var riktigt jävla skit med det. Skulle regna nästa vecka, va? Ja, det var något sånt. Om det stämmer allting så ska jag göra det. Det kan ju gå, det kan ju bli hur som helst. Alltså, det går ju inte riktigt att lita på nästa vecka. Det kan ju för fan bli snö istället. Är det en minus ut eller något? En minus och snö. Ja, en minus. Det såg jag med. Vi får se här. Jag ska hålla sig på minus. Ja. Imorgon vid 11 nollgradigt. Jag ser. Ja, det skulle gå uppåt lite nu. Lördag 2 grader och igen på natten. Det är plus alltså. 3 på. Nu är det regn. Det blir regn. Och så fryser det på tisdag. På natten. Förbannade skit. Vi är ju snorhalt. Det är snorhalt egentligen. Ja, det är det. Hur har man testat det? Det är det säkert någon som har halkat i det. Jag såg några amerikaner som körde detta nu. Det finns en mod där du kan köra skördutrustningen i olika farter. Du kan köra den skitfort om du vill när den skördar. Och... Ja just det. Vad heter det? Vilken var det? Var det 13 eller vad det var den före? Då kunde du sätta auto... vad heter det? Vad heter den? Farthållaren? Mm. Körde du igång den och sen så tryckte du på tvåa och då ökade, gick det så in i helvete och plöja och sådana grejer. Vad klart så han stannade i änden.
Väldigt. Det har de stoppat nu, så det... Men det tycker jag inte om att de tog bort den, att den knappen, du vet, när man körde jämte. Mm. Kunde du trycka på en knapp och då satte den ju samma fart. Ja, nu får du köra in och får du ställa in dig själv. Ja. Får du åka tömma din kompis? Ja, jag är på gång. Nej. Han kör ju. Ja, vad fan, vem var det som stoppade manuellt då? Ja, jag stannar denna som kör välten. Ja, det är den. Den kompisen jag stannar. Jag, så... jag bara kör de här ändarna så att han kan. Du stoppade José. Ja. Pavlovich, eller vad heter de i Polen? Inte Pavlovich, kanske. Ja. Har du anställt polacker? Ja. Är det inte med? Jag frågar billigare. Jag såg din chef bli sparkad. Ja. Eller ja, han fick inte vara kvar. Jag hörde det att det ryktades att det var Domas fick. Själv på den jäveln så inåt helvete. Ja, tydligen. Han orkade inte längre. Du var så jävla arg på. Ja, du, idag höll jag fan på att ringa chefen och säga att jag slutar också. Även när man håller på med så jävla dumma system alltså ibland så... Jaha, ja. Det är bara mörkrad. Vad köpte du innan? För jag har 45 000. Container eller? Nej, jag köpte en guldstol åt mig själv. Då säljer du den med omedelbums. Nej, det har jag förtjänat. Nej, vad är detta för vagn jag har köpt här? Då vi tar fram boxningsringen igen. Vad är Klas-vagnen för någonting? Har ni den till? Klas? Vilken Klas? Vart står den? Den står vid djuren. En grön Klas-vagn. Ja, den innehåller korn tror jag. Ja, det var den faktiskt. Nu såg jag det. Får snarfa. Snarfen som... Jag får ta på sig. Ja, så han var inne här om... sent den dag. Ja. Att han tänkte köra Assassin's Creed. Jag lyckades med det jag skulle göra Assassin's Creed nu, så jag orkar. Jag får ta den annan. Imorgon ska jag testa Avatar. Behöver ni mer majs eller ska jag säga så något annat? Nej, kör majs för du får jävligt bra betalt för det. Det är ju 13-1400 per 1000 enheter. Det är bra betalt för det. Om vi gör det till cornflakes tänkte jag säga, eller vad det heter. Cracked corn. Cracked corn. Kolla en grej. Jag ska titta. Se men inte röra. Va? Ah. Vad är alltså... grovfoder? Jaha, det är sådana. Kan de få grovfodervagnar? Ja, coolt. Ta gärna majs igen. Ja, ja. Om du har. Och vill. Och kan. Och får. Jag tänkte, den är 12 meter. Den är 17. Den är 18. Vi har inte pengar riktigt än. Så vad? Ta John Deeren eller den andra. Kinze. Kinze kan man ta. Ja, den blir större så maskin tänkte jag. Den är så liten men vi kör den. Jag bara tittar där. Vi kör svenskt märke. Väderstad. Jamen. Det är ändå kul att de har svenska märken med. Men jag kollar på Twitch. Bara vilka som, vad det är som streamar. Det är lite engelskt men en jävla massa tyskar.
Eller jävla massa. Mest tyskar. Och jag då? Det är en svenska som kör med, va? Sa du? Ja, det är en svenska som kör med, va? Ja, ja, det är några svenska. Men det är mycket engelsmän och tyskar. Men jag har stannat igen. Klötte? Ja, Conny? Vet du varför vi valde den Jörvädestad? Nej. För John Deeren tar bara 3800, vad fan är, och Väderstaden tar 7000. Jo, men det spelar ingen roll om man hela tiden gör så att arbetaren fyller på och allting. Va? Så om jag ändrar lite ro då, men nu ändrar jag tillbaka till det så. Som sagt, vi kan ju lägga in om det finns något större. Porschen har jag för mig var bra. Fan, den var mycket bredare. Den är ju 12 meter den. Vi har nu. Ja, den är 12 meter. Snart satsa på en ny hjullast har du faktiskt. Eller en till rättare sagt. P. P som är affär. Jopp. En hjulläster. Du kan ha en borta vid träden. 300 000. Behöver du ha en sån stor hjullastare som den? Det finns ju billigare. Ja. Jag kan köpa Volvo BM annars. Nej. Ja, men vi ska ha en sån som bara står bakom gården. Kan du inte ta skopan och stå bort till Vilslö? Jo, man kan inte lyfta den skopan. Nej, men om man säljer den så köper en annan. Det går att fixa. Ja, och hemskt, den tar ju mycket. Det var 1000 liter. Ja, men det... Här ska arbetas. Jag skojar. Jo, jo. Hack. Vad är en hacka? Det är den här forest. Jaha. Behöver vi gödsla någonstans? Inte än. Jag vet inte om den så... Den som sår, den gödslar ju samtidigt. Där du håller på så nu. Ja, den är på, den håller ju på så det blir bara 50%. Så när det växer upp första gången så får man gödsla igen. Då blir det 100 eller ja, 98 eller vad det brukar så. Men jag tycker kontrakten var alldeles... Oj, jävlar. Kontrakten var för dåliga på den här för det var så stora fält. Bala. Du kan snå bala. Och gör det. Nej, det har jag konstaterat. Det är inget bra. Funkar inte. Funkar inte. Har man ändrat det? Ja. Vet du varför? De kollar på mina streams och såg det att vi har hackat systemet. Men vi provar ju med, vad heter det, bomullsbala. Det gick ju fan inte. Vad gjorde vi då? Vi avslutade bara kontraktet, eller vad var det? Ja. Fick vi grejerna. Vänta, nu slänger han ut skit på åken då. Vem? Jaha, det är det. Men kolla nu så det verkligen blir 100% då. Det blir 100% då. Jaha, okej, då kan man göra det redan med en gång. Bra. Ja. Det är ännu bättre. Och det här är vårt eget gödsel också.
Det var 170 000 liter. Då kan du lika gärna kanske gödsla. Nej, men vi ska sätta på en harv. Det kan du göra sen. Du ska inte sätta på den alltså. Kan du sätta på en harv? Det är inte så jävla bekvämt, eller? Vet vi inte. Ja, det kan inte vara så mysigt. Det var Jens som gifte sig med en cykel på femman eller någonting. Va? Ja, precis. Eller hade en affär med en cykel eller var någonting. Jag trodde du menade han cykelhandlar. Nej, men alltså på... Ja, ja, han jobbar ju på femman med. Ja, det var det därför jag ringde. Han jobbar ju med cyklar ju. Ja, han har cykelhandlar. Ja, vad heter det? De är outsiders eller vad heter det? Ja. Ja, men de har haft mycket konstigt där på att visa att vi fan... Vilka fetischer folk har. Ja, ja. En som gillar ljudet av hissar. Det var hans grej. Åka, gå runt i olika trappuppgångar bara och åka hiss. Och han gillar det här. Vissa ljud var... Ja. Det är så att Norma skulle gå runt och sätta sig i en postbil. Bara, ja, den här. Åh. Den har det rätta ljudet alltså. Eller vi... Det här betongen, den doftar. Fast det räckte fan inte långt det här gödslet. Nej. Jag undrar om inte pisset är bättre. Ja, men nu hade vi 175 000 bajs. Liter, så att... Jag vill använda upp det. Ja, det är helt rätt. Jag vill bara... Nej, det får man inte vara med och... Vi kan köpa en sån tank sen också. Ja, det är klart vi ska. Behöver det andra välta sen med efter vi har harvat, tror jag. Ja, den här behöver vältas bara. Där du håller på så nu. Ja, den är färdigvält nu. Ja, där jag gödslade stod det behöver vältning stod det. Ja, vad ska man göra det efter man har sått? Den här behöver vältning där med. Jag har ju vältat denna. Här. Det är bugg i systemet. Nej, men det ska du inte välta efter att du har sått. Då får den här så på här så länge. Jag säljer välten här. Jag vet inte, jag är ingen bonde så jag har ingen aning när man ska. Jo, men tydligen så... Jag skojar bara. Vi behöver kalkas på denna. Men vi måste harva först så kan vi kalka sen och så sör vi. Fan vad bra att göra detta. Vad är lastbilen? Den säljer jag här borta. Jag kan hoppa ner. Ja, väl. Jag tror att jag har en sån jävla binge som tar 4 miljoner lite skit i alla fall. Ja. Så.
Då kan jag ta fänten då. Då har vi den. Vi ser hur långt han kör här nu. Ibland är de lite dumma, de stannar helt plötsligt. Känner du gymstämning eller? Nej. Har du kollat på julkalender? Va? Har du kollat på julkalender? Vad ska jag göra det för? Nej, jag tänkte att du kan jämföra med nya gamla trolltider. Va? Det är en remake på, det är en remake på trolltider, tror jag det var. Remake på trolltider? Ja. Eller ja, de har gjort en ny inspelning på det. Trolltider? Ja! Eller var det DreamHack? Det är så kul att lyssna på er. Jag vet inte vad han yrar om. Nej, ja. Han frågade dig om du har sett på Trolltider. För de har gjort en remake. Ja, men han tyckte han sa DreamHack! Ja, och det var därför jag tyckte det var så jävla kul att lyssna på. Fattar du? Vadå DreamHack? Lägg av, tänkte, är du dum eller? Jag hörde inte vad du sa. Jag hörde DreamHack, hörde jag. Ja, herregud. Ja, ja. Remake på gamla trolltider. Ja, ja. Svar, nej, jag har inte heller tittat på det. Nej. Något mig heller. Faktiskt. Ah.
När kosterna kommer upp i reproduktion 100%. Yes. Är det då de får en kalv eller? Ja, då börjar de nog tillverka dem. Okej. Skulle jag tänka, jag vet, jag tror. Nej, jag vet inte heller. De var på 60% nu de första. Yes. Ett ögon. Ja, ja, men. Vad finns det ingen sån här tank? Tank? Naturliga spridare som man kan ställa ut och rymmer mycket mer. Ja, det är bara till flytande i så fall. Ja. De andra elar som de är. Då det var djur. Ja, det var dem. Här är de största tankarna att ha 34 kubik sen på flytgödsel. Och så måste man göra så här sprayaggregat till och grejer då. Ja, du sa ju bara, ja, precis. Och den sprayar ju sig 36 000 eller 36 meter. Det får vi ta sen. Ja, för den andra är 24 meter den längsta och tar 34. Vilken köpte du nu? Nu köpte jag... Den på 85 000. Ja, den tar bara 8 ton tar den. Och den tar ju 13,5, den största. Ja, de tar lika brett. 24 meter. Ja, det gör de. Men jag tänkte att... Det var att testa om det var... Ja, ja, om det var värt pengarna. Ja, liksom. Ja, precis. Men det var det ju. Dock får man ju fylla på dem här. Då kan vi ju gå in och kolla om det finns någon som är lite större kanske. I mod, vad man kan ladda ner. Lägga ja. Kan jag kolla det ändå? Ja. Då får man väl sätta in någon sån där band. För du borde väl kunna lasta och sån här va? Ja, ja. Conny är bra på den där banden. Ja, det är vi. Och då var det ensilage, men det blir ju samma sak som... Man får bara backa bak den lite i efterhand, om man säger. Nej, för fasen, det ska gå att använda. Här är vi ju bara kallt nu och den ska... Jag ska vända på den här borta, var det ju. Nej, men hej folks, här hoppar hon in på kvällskvisten och säger hej. Då ska jag fan testa en sak. Så om jag kan... Conny är också inne, men han pratar i telefon. Jo, det gick jättebra. Fox gjorde ont in i... Det enda jag blev glad över just idag, det var att du betalar inte idag, du betalar när det är alltid färdigt. Tack.
via min datortvål det här. Både ha din stream på och köra spelet. Ah. Ja, det är kanske... Ja, just det, du har ju problem som sagt. Jag ändrar ju... Istället för att streama från grafikkortet som jag gjort innan. Så jag ändrar till... Ja, det är CPU och bildskärmen bara. Man märker ju, datan är inte alls varm som den var innan. Det verkar funka bättre för mig. Jag tror jag inte har gjort det innan. Nej, så det funkar bra idag, folks. Men det gjorde fan vad ont gjorde. Och hej på dig också. Jaha, Conny, han pratar nog i telefon tror jag. Jag mår bra. Också. Fast när jag ville säga upp mig idag från jobbet. Men ibland blir det sådana dagar man bara... Ja, fan. Usch. Ja, jag har varit sugen med många gånger. Men så fick jag hjälp av en snäll kollega så att då kändes det mycket bättre. Ja, då brukar man lugna ner sig efter ett tag. Han bara, ja men gör så här, för jag har inte fått vårat, jag håller på att göra en sån här autoschema, har inte fått att fungera. Nej. Och jag har ändå liksom pratat med de som ska kunna det här. Och de, ja men gör så här och så här, ja jag har gjort det, ändrat allting jag behöver. Fungerar fortfarande inte. Så ringer min kollega på södra sidan stan. Också göra här. Han bara, ja men vi kan in och titta, för han kan ju även se på mina grejer. Ja. Och då säger han så här, ja men fan, det är så jävla mycket av så här mallar som jag använder. Han bara, ja men prova att göra så här istället. Och när jag väl hade provat det då börjar det fungera. Ja, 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 ja. Men det fungerar inte bra, men den fungerar. Nu ska jag fortsätta morgon då. Bygga om en efter en och prova och köra och göra autoschema och fan. Ja, ja, ja. Så länge det fungerar så. Ja, jag hoppas det. Det får vi tro då. Det får vi tro. Det är inte över, folks. Jag ska dit 29 februari igen och ta tredje kanalen. Jag tog bara en kanal idag. Nej, två kanaler tog de. Jävla ont gjorde. Det har aldrig min tandläkare gjort. Han har rotfyllt hos mig. Han har tagit allting på en gång. Min tandläkare är mycket bättre än din tandläkare. Det beror på många rötter det. Ja, men jag har ju fan haft både 3 och 4. Ja, de tog bara... Ja. Nej, det var en dålig tandläkare. Nej, hon var bra faktiskt. Min är bättre. Det tror jag inte. Men det är nog billigare. Men det är nog billigare. Fan vad bra min tandläkare. Ja, fy fan vad billig min är. Billig? Nej, det finns inga billiga. Ja, det finns det fan. De har bett att ta betalt på. Han betalar i natur. Ja, precis. Ja, det hade jag kunnat göra. Han var faktiskt så. Nu kom han in. Fuchs. Hon hejar på dig också. Herr Bock, oreda i farming. Jag hälsar inte på onda människor. Fan, det är onda din själ. Be om bedövning, det tror du inte jag fick. Jag fick 3 sprutor. Och slag i huvudet. Ja, det hade varit bättre tror jag. Nej, men trä mot trä är ju ingen skada, vet du. Då tog en V-klabb och bara... Nej, fy fasen, säger jag. Usch. Det är första gången jag har rotfyllt. Jag har aldrig rotfyllt innan.
kan säga så här, det är ju ingenting jag är sugen på att göra igen. Ja. Ja, det är det nog, folks. Nu kan ni sila Belzebub. Här nere tar vi, ja, vi tar allt det där sen och så ska vi köra åt det välten sen. Kommer han ner också? Ja, oh, ja, då är vi tysta. Ja, precis. Fan. Jag vill säga, se om min dator klarar av ytterligare en person i samtalet. Ja, det är... Nej, alltså det är... Min dator mår inget bra alls. Asså? Nej. Jag vet inte hur många gånger jag har kraschat idag. Fast nu har du fan har hållit så sen jag ändrar grafiken. Ja, faktiskt. Peppa, peppa. Ta i trä. Forming, eller? Ja. Om man har provat att... vet du det? Validera filerna. Vad sa du att det hette för någonting? Jag har provat att validera filerna. Om du gör det på Steam. Nej, men ändå ingenting. Nej, men det är, har du problem med att spela crash så att du kommer in i bibliotek så gör du det. Då reparerar en fil som fattas. Ja, men jag tror inte att det är det. Jag tror det är min processor som inte orkar längre. Men jag tror att... Nej, fan, det funkar ju häromdagen. Jag har kraschat senaste veckan har du kraschat. Ja, men jag var dig så jag provat det i alla fall. Se. Nej, jag har sett nämligen att CPUn och minnet får jobba som fan tidigare. Jaha. Ja, klart det är inte. Det kan vara spelet att göra utan det är min dator som är. Kanske behöver, du kanske behöver byta kylpasta. Kanske behöver köpa en ny dator. Ja, det är, jag behöver byta kylpasta. Det kan jag göra nytta med. Nej, men i alla fall, det är bättre att gå till frun och säga jag behöver en ny dator än att har vi kylpasta? Ja, där kommer hon säga nej på ja. Frågan. På den andra frågan kommer hon också säga nej. Nej, men då köper du henne ändå. Kör först frågan sen. Nej, men du... Det är mitt också. Om du går in på Steam, på högteknikbibliotekets egenskaper, så har du kontroll... Nej. Installera filer, så har du verifierade, integrerade felfiler. Då går du igenom alla filer du har på ett speciellt topp och upptar hem nya filer om någon fil är korrupt. Det kan faktiskt hjälpa. Alltså, grejen var det att jag ställde om även grafikinställningen på själva spelet. Ja. Och då var det mycket, mycket bättre. Men det känns konstigt att tänka på att ja, det kan vara, men ändå som det har funkat innan. Men ja, jag tror faktiskt det är ett värme. Ja, pastan. Ja, det är Greta Thunberg som... Det kan ju vara damm. Det kan det vara. Hur länge var du blåst i den burken? Ändå så har jag gjort det nyligen. Det är då Olof Palme. Ja, eller så tänkte jag fan, att... Var det 89 eller fan var det han dog? Ja, lite grann åt det hållet faktiskt. Ja, det också kan göra en väldig skillnad på datorn. Men den blir för varm. Han ligger för varmt i tiden. Vad gör du idag, Fox, förresten? Snarf. Jag gjorde så här på i kornfabriken. Mm. Så jag har ställt dit en container för där pallarna ska komma ut. Ja. Så vi inte får ut några pallar.
Ja, jag menar så tar man det på lösvikt. Ja. Det är fan så mycket bättre att hålla med dig. Så vet du varför det står en container där mitt i? Jajamensan. Annars så bara låter det komma ut pallar så bara ge fan i dem. Funkar ju också. Ja, fast då börjar det lagga hos mig. Ja, har du. Ja, så laggar det inte innan alla trän var så vet det fan att lagga mig på pallar. Jag tror också att allting, det är därför jag tror mycket är det här, att vi har mycket träd, det är så mycket som händer på servern. Ja. Då får du arbeta rätt hårt. Ja, så. Än som sagt då. Nej, men kanske lite bättre dator. Ja, det kan du börja med. Men du kan ju börja blåsa rent den och sen så kan du verifiera firerna och så har vi gjort det lite billigt i alla fall. Det kostar ingenting. Sen köper du ny dator. Ja, precis. Sen går kärringar, du är paj och köper ny. Ja. Och då kan du inte säga någonting för du har gjort allt i din makt. Ja, du får det. Ja. Du måste ju se det som att du faktiskt har sparat pengar. Vad säger hon? Men du har ju en telefon du kan leka. Ja, hon är sån. Nej, vi ska ha lite lugna med pärningarna tills vet hur fan frugan ska jobba eller om hon ska jobba om hon... Ja, ah, just det. Om hon har något jobb eller... Det är ingen som vet någonting just nu, så att det är spännande. Nej, det är där vettigt så lot jag. Hur är det med korn borta där jävla... Det är ju fullsmetat. Sen har vi... Det finns fortfarande korn kvar i... Nej, korn slocknas. Arkon, ja. Men det finns cracked har vi kvar fortfarande i fabriken. Uh-huh. I den andra silon också. Uh-huh. Där vi har vete. Uh-huh. Plus att det står en halv kärra med cracked i bredvid korna. Mm. Så att det finns. Ja, men jag tänkte jag matar i massa mjöl nämligen. Ja. Eller för korn. Men vad fan, har ni sålt det eller sålt själv? Den säljer jag automatiskt. Man gör det alltså? Ja. För jag la grismat och så la jag det på automatsändning. Jag vet inte om det är bättre än sämre då eller? Nej, jag vet inte heller vad som är bättre än sämre. Jag vet inte vad det får för bäst. Jag tycker det kanske får... Det hänger på grov och tvart. Okej. Det är 800 kronor. Det blir gulaschsoppa här idag. Fast borde man inte se det på inkomster? Jo. Kanske. Såld trä, såld mjölk, nej, sålda produkter, 161 000. Inte det med trä då? Nej, såld trä egen. Jaha. Och jag har sålt två vagnar för vardera. 130 000 sålde jag korn för. Mm. Så det den har sålt iväg då är drygt 30 000. Mm. Automatsäljning. Så det är frågan om man... Om man låter fylla upp och man tömmer själv. Om man, ja. Känner, om man inte känner bättre då. Kan vara så. Jag ändrar om det så det blir en så det blir ett lager. Ändra. Grisfoder, lager. Borde vara så i alla fall. Men grisfoder då? Vi lagar det med slängen. Ja. Varför gör du så för? Roman? Du måste ju fylla då. Nej, du bara kör fram till den fyller på själv. Jo. Nej, säg inte så. Tror jag. Nej, det finns... Hur fan ska du fylla på den då? Då trycker du det. Trycker du på fyll på R. Nej, men vad fan. Så, påfyllt fullt. Varför kunde inte du komma hit tidigare för? Jag vet inte, mer om ursäkt. Här har jag stått och fyllt på. Flera timmar. Ja, flera timmar. Vad var det du fyllde på? Skiten i konstigt. Ja, men då sparar vi in pengarna på en julästare till. Ja. Bra. Hade jag ingen aning om heller om man ska vara ärlig. Det är ju en pil med en sån brev. Du bara tycker fram och köper tryck på. Ja, det är ju sant när du säger. Jag har inte ens tänkt på det överhuvudtaget. Nej. Vad ska vi ha skopan till då? Nej, den är bra fråga. Nej.
Jag får köra flis eller någonting. Det hjälper inte. Flis är så jävla roligt sånt. På den här sövnen eller vad? Vad fan är det vad? Nej, flis är det inte. Det vart ju mycket enklare det här. Ja. Det är flis möjligt. Det är fantastiskt att se det. Det är så bra betalt, va? 81, 85. Ja, du, gödsel är ju ännu sämre betalt kan jag säga. 53. Ja. Ja, men. För jag tänkte jo, men först om man skulle åka sälja det här, för jag hade så jävla mycket. Ja. Men nej, det är inte svårt. Nej, nej. Se. Åh, jajamän, vad det jag visste. Att han havrar upp det gräset där. Och så gräs där. Men då kan vi ju ta och köpa en större sån här sen när vi har mer pengar. Gösses sprida. Det var inte så. Jävla grafikbugg jag har i spelet nu. Ser ut som det är någon som har kört ner ett stort jävla svärd rakt ner i jorden. Nej. Så länge inte spelet kraschar så är jag nöjd. Så är du. Den här harven åker jag och säljer snart. Varför? Den är så jävla buggad så jag blir för vansinnig. Men fäll ner den och fäll upp den igen. Så brukar den funka. Nej. Ställ den bredvid bara. Nu har jag fyllt upp min kod. Så. Jag ska ju harva vidare. Jo, en bra sträng till det. En kanten är med nu. Ja, så såg jag det. Jag tror nog att nästa harv blir lika buggig. För den, just den där harven har alltid varit buggad. Alltså? Ja. För jag vet att det där har hänt tidigare också. Just med den där blåa harven. Den ja, stora. Den är, verkar vara riktigt. De är för stora, vet du. Det räcker med sådana här som harvar och sår samtidigt. Det tar inte, det går fortare. Jag håller på att byta. Nej, vi ska ha stora maskiner. En traktor till och så en grej till. Och så fanns mycket mer pengar bara för att göra det. Ja. Jag har bara en. Har vi bråttom? Nej, det har vi inte. Men vi kan spara pengar. Nej, inte ha. Nej, vi har Connor som fäller träd så det är lugnt. Jaha, ja. Han är slaven, ja. Man glömmer en av det. Han sa det här är trevligt och roligt. Det här tycker jag är kul. Nu mår jag gott. Det är med maskin och lukta på marken. Ja, precis. Lukta på kottarna. Jo. Ja, då. Han är grym på det. Ja, men det får man snart, snart borde vi få in lite mer, få lite fler kossor också. Ja, de börjar snart puppla upp, ja. 60% såg jag nog att de var på sist. Ja. Fördelen är ju, ja, fördelen när man har typ, alltså säg att du har 40, så får du 40 nya, säljer du 40 gamla. Så är det på sig till den. Då får du rätt med pengar. Kan låta dem växa upp ett par omgångar. Kan man också göra med i och för sig. Ja, då får man ju dubbla uppsättningar. I och för sig. Men då går det jävligt mycket mat som jag säger dig. Ja. Det går fruktansvärt mycket crushed majs. Det är jättemycket de äter sånt. Vad gör du, VG? Ingenting. Utav din, utav den jävla, den nu då? Okej. Harven. Jag gör en annan grej.
Ja, det gör han ju. Jag tar ett eget initiativ här nu. Nej, gud nej, det passar inte dig. Det ska du inte göra, lilla pojk. Nej. Du måste fråga Nomo om då vinner ju initiativ, kan jag säga. Det har vi hört härifrån. Det är han som bestämmer här. Han bestämmer ingenting. Jo. Låter det nu, ja. Spela tuff framför en lyssnare. Han bestämmer det minsta möjliga. Jag ska testa att köpa en annan halv. Så blir den lika pissig så gör jag någonting annat. Han bara slösar pengar. Ja, jag visst säger det. Nej, ja. Vad fan vill jag göra då? Ja, det får jag faktiskt. Nej, det får du inte. Hilton. Står vi, ska vi så samma på den åker bredvid med dig, majsare. Jag vet inte. Jag har sått majs på ett. Ja, du har sått på ena, va? Ja. Men det är goda fick majs. Ja, alltså grejen är att det är bra betalt för den här kornen också om man släpper den och säljer. Sen kan du även göra om det till korn... Oj, detta va? Det är kornmil. Och det fick man också ganska bra betalt för. Kornmil får du 1600 för. Kornoil får du... Ja, kornoilen får du för fan 4000 för. Det behöver vara en press bara. Kan vi göra sojabön och olja, men det får vi 4500 för. Vad kostar det för att pressa olja med? Sojabön har vi rätt mycket av. Och korn... Sojabön, vad kostar det olja kvar nu? Kolla. Det måste vara samma som... pressar allt, va? Antar jag. Produktion, fabriker. Mäkeri, mejeri, spannmål. Olja kvar. Det ser den här visan. 80 000, ja. Jag tar en jävel. Den är inte jättestor, kan jag säga. Men det är solrosor. Vad fan är det mer då? Oliver. Han är den tredje växeln på någonting. Kanola. Raps. Men det är ju fel, det ska vi inte ha. Ska vi ha för andra. Ska vi ha så vi kan göra majsolja. Det är väl 17 rullar på. Flingfabrik kan man köpa. Ja, jag får göra flingor. Stringfabrik? Flingor. Inte string. Men det lät bra. Stringfabrik, ja. Där har vi det, oljekvarn. Man gör allt. 8000 där med. Lite längre bort. Men oljekvarn, va? East Vintage oljekvarn. Den är ännu mindre. Där. Den är hyfsad. Ja, den tar ju allt. Allt. Då får vi köra allt i den fall. Ja, kör något vi kan ta allt och göra någonting annat. Inte bara... Det är lite roligare så, lite olika. Men då satt jag den... Jävlar. Det gjorde jag. Sorry. Jag skulle markera upp den, men jag satte den. Den är bredvid den andra. I alla fall. Men jag skulle vrida, men jag missade att vrida. Jag tyckte för fel knapp. My bad. Oj. Be om ursäkt. Jag var för att meningen. Ja, fan. Jaha, där. Det där gör jag väl ingenting. Nej, men jag tänkte vrida en sån här stor liksom, som man kan lättare att man kör rakt in liksom ifrån vägen in. Så vi inte haft den mitt i åkern heller, men det är bra. Det funkar nog. Men då är frågan, ska vi så Maja, nej Maja passar inte. Ja, sojabönor menar jag. Så lite Maja här. Fanns inte en sån mod en gång att kunde göra Maja? Maja? Ja. Jag vet inte. Fanns inte säkert. Det kan ha funnits i 13 eller vad? Det var någonting sånt. Ja, en god amerikan som sagt. När de sätter på så gör vi sojabönor då. Med då. För då har vi den del, va? Jajamän. Ja, då kan vi köra upp sojabönan till den jävla oljan där. Så gör vi sojaolja. Jag vet inte vad vi har betalt för det, men... Jag tänker, allting som genererar pengar. Du får 4000, med vad det nu är, liter, kubiken, tonnet, så är det ju bra betalt. I alla fall.
Och du får typ så här 500 någonting för torrbönen. Bönorna utan olja. Så. Vad är Max då? Jag vet inte, han var ju här alldeles nyss. Ja, han var tyst för han skitlänge. Jag visste du skulle säga det. Jag visste att du skulle säga det, Colin. Ni babblar ju hela tiden, så jag tänkte jag får inte syl i vädret. Jag visste att du skulle fråga, vad gör Max då? Lyssna på mig, jävla skit. Jag hade det på att känna att det skulle komma. Det är helt rätt, Conny. Det här verkar gå ihop. Det räcker ju ni, pratar jag, behöver inte prata jag med. Det blir jobbigt. Nej, så är du. Ja, den här harven verkar gå ihop bättre i alla fall. Vi får se. Apropå harv. Ja, men. Den vi hade, den stora jäveln som var ihop med Big Bud. Ja, den och. Den vet jag, den var inga problem med den. Den var sån här ofällbar med. Ja. Den är så jävla stor. Den är alldeles för stor. Ja, den är för stor. För den här. Då får man ha den här. Kan man hoppa igång och köra igång den jävla harven här? Eller? För jag, den traktorn har buggat för mig. Hoppa runt i första traktorn. Ja, du blir bredvid mig. Jag menar den sommarskinen. Mm. Ja, den kanske får köra yttersta innan den hittar själv. Jag kan inte köra alls. Kunde du. Vad gör du nu? Jag svänger ner för det. Vad gör du? Vad gör du? Du kommer hänga i stolpen nu. Det var fan på det berömda det. Nähe du. Jo, det var det fan, men jag såg ju fan att det inte var en papper mellan stolpen och den här harven, kan jag säga. Som in den. Det laggade till för mig igen. Så har det inte gjort på hur länge som helst. Nej, för att snarf kom in. Ja. Jag ligger på torga 180 fps. Jag har inga problem. Du är så snor alla FPS alltså. Ja, jag tar all FPS. Så vi får inte behålla någonting. Sånt svin är jag. Har du sett den trailern om GTA? Ja. Det ser coolt ut. Ja, men det kommer 2025. Jo, men man kan la få drömma. Mm. Ja. Så här, preliminärt talat om 2025, det kommer nog inte förrän 2027 typ. Ja, 29 hade de sagt. Ja, någonstans där tror jag. Jag tror det är alltid så, de går ut. Ja, nu. Jo, men har de släppt trailer så tror jag att det blir så jävla länge. Ja, då är det 2 år senare har spelen varit. För efter den första trailern. Rockstar är väldigt mogen med att de gör bra grejer. Ja, men det har varit så på de andra spelen, både GTA och Red Dead. Rockstar släpper ju alltid bra grejer. Det är ju ingen buggskit som släpper. De släpper ju bra grejer varje gång. Ja. Och GTA funkar skitbra. Det som inte funkar bra, det var ju online-delen. Men det var ju en egen del, om man säger. Men, det var ju online. Någon som sa att online-delen kanske inte kommer till GTA 6. Det var många som trodde. Det måste det göra. Det är det de lever på nu. Ja. Gör de inte det, då skjuter de sig själva i foten. Ja, det gör de. Det kan jag säga. Alltså, folk vill ju ha online, de vill ju ha multiplayer folk, och då tar de väck det så... Ja, då är det kört för dem, det håller jag med. Vi ser. Samma sak där, det ställer en container där med det. Norma. Ja, fast frågan är om vi ens kan... eftersom det är olja, så det lär ju komma på pall. Vare sig vill det inte. Ja, det kommer ju inte komma genom kran eller så. Men det är ju en kran där ju. Ja, fast det är... Nej, det är grisfoder det där, ja. Ja. Ja, men du, då tar vi hem en sån här, en sån självlastande trailer ställa bredvid. Men det är skitsmidigt. Var det något? Ja, det är GTA 6 har de gjort en trailer på. Det kommer 2025, säger de. Ja, jag tänkte ut det nu. Nu har jag stöpt till det igen och vi börjar snacka helt andra banor.
putta i nu då? Sojabröd nu. Ja, det får bli lite så upparvat där. Det får bli där så länge. Vi har gräs ändå så det räcker. Det blir röda gräsfält. Ja, gräs har vi massor. Ja. Behöver inte så med. För fan. Vi har 19 000 olja per månad. Nej, det är femman vi spelar. Ja, det är nästa. Det är nytt spel som kommer. Precis. Också. Imorgon. Femman är de med. Imorgon släpper de. Avatar, det har jag köpt. Det ska jag testa. Spelet? Ja. Nej, jag ska vara med i filmen. Rea. Mm. Du tar sådana här flygfågel, va? Späckhuggare. Ja. Jag har inte ens sett filmerna. Jag vet inte vad spelet går ut på heller. Filmerna är skit, va? Första är jävligt bra. Den är ja, han säger det. Ja, tvåan är grym. Ja, den är. Tvåan har inte sett den. Nej, ettan är... faktiskt skitbra. Finns den på någon streamingtjänst? Det ska jag tro. I alla fall har ju tvåan, vet du. Jag tror att det snarare ettan också. Ja, men det va? Ja, möjligt. Ja, jag tror det. Ettan är skitbra. Ska vi fylla majs i fan med, eller? Vi har 40 000 liter majs. Vi fyller det också, är det borta här? I den oljagrejen. Mm. Ja, 2025, folk. Den kan väl nästan ha på... Cracked cornen. Ja. Ja, det gör det. Fyll upp här. Fyll över det. Däremot solrosolja, hur är det bra pris på med det? Hon såg det också. Köpt ett jävla... Utan sojabönor är 4000 kronor, det finns 4000 kronor, det är 3000 kronor, det är 3000 kronor. Raps här, sololja, 3000, 2000 för raps, har vi också ner av. Och olivolja, olivolja är dyrt, olivolja är dyrt. Ja, det ger ju bättre betalt än vad olivolja. Nej, men så gör de alltid i Rockstar, folks. Olivoljan. Nej. Sojabönsolja. Ja, den ger 4, 3 till 4,5 just nu. Och på väg ner. Olivoljan ger bara mellan 4 och 2 och 4 och 3. Kornoljan och tillfället. Ja, sojabönsolja är bra också. Och sojabönor har ju fyllt på en del. Men det finns mer oljer ju. Raps, 2. Solros, 3. Med 2,5 också. Åh gud. Ja, det blir inget julbord för dig. Det var ju... Nej. Någon som är förkylt där. Jag börjar fan känna det med. Det är fan ångest. Julbord på lördag. Inte till att vara sjuk. Det är ingenting med det. Vi har fan börjat tyda på det här nu, känner jag. Det bara kommer mer och mer hela tiden. Åh, gud. Kul att gå ut och festa i Södertäten näsa. Nej. Party. Ja, verkligen. Party. Ska du ta med ett lakan som näsduk, eller? Va? Det är en pall nässpray bara. Ja, visst. Det blir ju bättre. Det blir ju så att det nyser på stället. Jävla massa koks inne med. Nej, folk som släpper så av sig med ett halvår eller någonting. Så kommer en till sån trailer och så... Det brukar komma en 3-4 trailer innan spelet släpps. Så det glömmer man inte bort. Fördelen med Rockstar är ju att de släpper bra grejer. I alla fall. Så nu har skjutit en jävla massa max igen. Åh,
Nej, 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 nej. Det kan bli så faktiskt, men jag tror inte. Det mesta av Nautica skulle ju bli multiplayer nästa. Ja, det borde det vara, för det är fan jävligt. Ja, det är bekräftat. Ja, för jag har ju så Nautica, jag tycker det är skitkul, men spela själv inte roligt. Ja, jag har också det, jag körde bara början för det. Ja, det är skitkul spel, men det borde verkligen vara multi, för det finns så mycket att göra. Ja, men det är ju så att de släppte ju en sån här mod man kunde lägga till så det blev multiplayer. Jaha. Men, och folk vill ju verkligen ha det, så att det blir multiplayer i spelet. Ja, kul. Det är vettigt. Jag körde ju igenom första, har jag kört igenom. Mm. Jag har klarat. Första Subnautica. Bitti 2. Jag har klarat. Ja, nej, jag klarar, jag klarar dig. Måste jag flyga, måste komma därifrån. Nja, det är med, men du ska ju först och främst bli frisk. För du får ju en jävla virus, eller vad fan är. Men nu ska du ju, du kan typ ta dig ut på typ 2 minuter och du kommer in innan skeppet sprängs, eller fan är det? Det är långt box. Något sånt dumt är det. Det är samma som Far Cry. Något som Far Cry är när man är hans slott där och väntar på, och sen blir man skeppad därifrån. Sitter man kvar där så flyger de dig till slutet, så varvar du spelet på typ, ja, men typ en kvart. Vad kul! Ja, något sånt. För Polan rättade jobbet, vet du, han har suttit där i början där, så han har gått därifrån typ. För att gå på toa typ. Och han kom tillbaka och stod så här, ja, helikopter väntar, vill du flyga dit? Han bara, nej, men det gör vi. Så bara, du har varvat spelet. Ja, men det gjorde du ju på femman också. Är det femman jag är på? Nej. Femman är det, om du väljer att sätta på handfängslet eller inte. Om du inte gör det så klarar du spelet, eller vad fan är. Eller så kommer du till slutmenyn med en gång. Vad tråkigt. Det var något sånt. Jag tror det, jo, det är i femman. Varför är det... fan, ja, men det är något av de här som du ska, han ska bara gå och avrätta någon, så ska han flyga dig dit, säger han. Och sen så, ja, då går man ju därifrån, för det tar typ en kvart, 20 minuter. Sen kommer man ju tillbaka och då flyger det lite skär och så klarar det. Jag tycker 4, Far Cry 4 var trevligt. Femman är 16 då med. Eller vilken är det, femman är det, va? Femman var det vi körde. Körde Knutte. Ja, femman var det vi körde. Ja. Ja, just det. Det var faktiskt jävligt roligt. Och 6:an körde jag ihop med Jan-Olof. Det var bra det med. 3:an är också bra som fan. 1:an är också bra. 1:an är grym. Men det är inte alls samma grej som det här är. Nej, det är ju helt annorlunda. Ja. Men 1:an när det kom, det var ju något i hästväg. Grafiken vattnet var jävligt fick. De rörde sig lite när man gick. Du kunde klara spelet med bara döda 2 gubbar. Fan var det? Ingen aning. Ja, jag körde igenom hela. Ja, det är så här, du kan döda, klara spelet utan, men det är så här, det är skitkul att börja, men det sista där det kommer såna jävla mongo-aper som är muterade och hoppar och flyger runt överallt, och man bara säger, vad för fan. Fan vad du är gnällig. Ja, jag vet. Det är det som är roligt, muterade aper. Ja, så är det. Så det är Nova som har tappat talsförmåga. Mm. Då, ska du låna min röst? Kan du prata istället, så håller jag käften. Nej, det är bra. Det är lugnt. Jag får inte kolla på. Kan du låna min fot? Kan du låna den? Ska vi se här. Men vad fan? Jag har stängt av den. Oj, det var inte meningen. Det var det visst. Ja, Far Cry 5 klarar vi ju. Ja, men. Och vi har klarat Wildlands. Ja, men. Och vi har klarat det andra med. Det? Breakpoint. Breakpoint, den klarar vi det med. Ja, Far Cry 5 är skitbra, just det är bra. Breakpoint, det var där vi fick en pistol i slutet av fan. Ja, vi fick en jävla kanon där. Ja. Det var ju en sån kanon som han dödade sin kompis med. Ja, just det, ja.
Så var det. Men jag tyckte ju Division var jävligt kul med. Fan, ja, vad kul. Division är väldigt, väldigt bra spel. Ja, tvåan är också bra som fan. Mm. Ja, det körde vi ju mycket. Ja. Men då har du, de har ju släppt... Nu ska ju... Det är ju alltså... Nu ska jag döda vissa gubbar, va? Vissa bossar. Då är det. Du ska göra nu. Fan. Och det, du gör uppdrag upp till de här bossarna. Mm. Ja. Och det ska nog komma en fortsättning. Jag vet inte om det blir en DLC för... eller om det blir ett nytt spel. Jag vet att det ska komma ett till. Mm. Men det var ju snack om England, men jag vet inte vad det blir det. England? Ja. Vad fan? Eller om det blir någon annanstans i USA. Nej, jag tycker det var fjärna roligt. Ja, det är schysst, det är ju klart. Växer majs. Mm. 100% på majsen, grabbar, på gödslingen. Det är bra. Det är mycket majs. Det här, pojkar, jag tänkte jag avsluta det här. Och så? Är klockan är nästan 9, ja. Ja. Du ska ju jobba imorgon. Precis. Så vi hörs av, killar. Precis, här är vi. Aj, aj. Hej. Hej på sig. Så, gubbs och gummor, tackar jag för mig. Så hörs vi imorgon igen. Det var det så bra. Ajö.